en kanonvecka, trevligt och bra stämning. Det som är bäst, det är ju mycket som är bra, men jag tänker närmast på kampen mot arbetslösheten, beskedet att ungdomar kommer i arbete, utbildning eller praktik inom 90 dagar. Att fas 3 tas bort helt, förbättringar i sjukförsäkringen och vinster i välfärden. Det tycker jag har varit väldigt klargörande och bra. Det känns som om vi kommer att vinna valet. Det händer mycket spännande saker här på kongressen, och en sak som slår mig när jag är här, det är ju hur stor internationell rörelse socialdemokratin verkligen är. Och jag tänker lite grann på våra gäster som har varit här och pratat. Det har varit från Egypten, det har varit från Palestina. Man pratar om just det här solidaritet. Man pratar om det vi kan ha utbyte mellan varandra och hur de ser på Sverige, hur vi stöttar dem och alla de bitarna. Det känns lite stort och häftigt hur stort det egentligen är. Sen hade vi också Jens Stoltenberg här igår som berättade att han hade snott reformer från oss och att vi kan ge mycket av varandra. Och det känns också som att socialdemokratin i stort i världen är ganska stor och den ger oss mycket. Så det är en lite häftig upplevelse. Man har inte tänkt hur stort det egentligen är. Igår tog vi på partikongressen ett väldigt klokt och väl avvägt beslut när det gäller vinster i välfärden. Som socialdemokrater så värnar vi mångfalden och valfriheten, och det kommer vi att fortsätta att göra. Det vi säger i beslutet är att man kan inte ha sämre kvalitet i verksamheten för att sedan ta jättestora vinster. Vi har idag avhandlat avdelningen om trygg och säker miljö och omvärld för våra medborgare. Och vi behöver ha ett dokument där vi tillsammans kan gå ut i valrörelsen och berätta för folk att det är tryggt och säkert att bo i Sverige. Det är tryggt och säkert särskilt att bo i Norrbotten. För det är en av de största frågorna som vi får när vi är ute och pratar med våra väljare. Och det är det vi vill ta fram till valet 2014. Jag tycker bland de viktigaste besluten vi har fattat på den här kongressen är att sätta jobben i första rummet. Att vi ska ha starkare näringslivspolitik. Att vi ska ha ett schysst arbetsvillkor och schysst arbetsmiljö. Att vi slår fast att ungdomar ska arbeta eller studera, inte vara arbetslösa. Jag tycker också det är viktigt att vi slår fast att hela landet ska ha utvecklingsförutsättningar, inte bara storstäderna. Begränsningen av vinstuttag i välfärden tycker jag också är ett jättebra beslut vi har tagit. Skattepengar ska gå till välfärd och inte till vinstuttag i riskkapitalbolagen.